Leon, hold it, Leon. Leon, hold it, Leon. Leon, go put it on. Kommer ringen på dig. Kör hårt Lukas. Bra jobbat. Ni ska gå upp på hotellet. Vi ska också upp på hotellet. Tjena Mikkelsson. Någon först upp? Vänder om! Vänder om, Årsta! Nu ska vi få tidigt! Nu är Johannes! Stopp upp! Ja, bra! Bra hela vägen! Fler sådana kontrakillar! Just det, försvar! Vänkliga passningar nu! Styr upp en rulle nu. Du bestämmer. Ja. Thank you.
Nu kommer de. Vigge kommer på vägen upp. Bruno kommer på vägen upp. Edling och Rickard kommer att byta med nu. Kom igen bara! Aron Astor byter i försvar eller i anfall, byter i anfall. Ja, då får vi ut eller Tage! Tage! Vad menar du? Snabbare än Dio, snabbare! Bra! Bra! Nick, Erik! Erik byter nästa! Byter nästa! Soja, bra Bajen! Du skjuter i mål, eller hur? Jag spelar Mikael. Jag vet inte. Upp och låt det där.
Bra killar, fortsätt! Så ja, bra killar! Bra killar! Hallå, låt dem inte på! Hoppa lite på själv! Bra, Sigge! Bra boll, kör vi! Jobba hem! Ta det lugnt! Kör här med spruten nästa! Det är bra jobbat, Sigge! Mikael, våga! Våga kliv! Du är helt anställd! Det är bra Mikael, fortsätt! Aron kommer på vägen upp sen. Bra jobbat! Theo, du blir höger ner i anfallsen. Theo, Bruno skickar. Vem är klar? Kom bort, kom bort! Fortsätt Theo, spring Theo, spring! Ja, vi är bra! Fortsätt kör bara, killar! Aron kommer! Kom, upp! Aston, våga stega nu. Såja! Ursäkta, skulle du kunna ta bara ett steg åt sidan? Jätteschysst. Det är inte helt fel av din rygg i och för sig. Hjälper vi varandra? Fortsätt! Killar, peppa varandra på plan, inget gnäll! Ni spelar jättebra! Framför, kliv runt, Theo! Tage! Ja, det är boll! Vicke! Vi kör direkt. Astor, Astor, snabbt nu. Mikael, våga stega där. Det är våran. Bruno, ta boll direkt. Snabbt. Skjut, Astor. Skjut. Skjut! Vi går vidare nästa.
Så ja, bra Bajen. Ni är bra jobbat killar. Svante mitt nu och Edvin är bra. Vem är linje? Edvin. Kör på dig killar. Kom igen Bajen. Bra kämpa killar, kom igen bara. Bra, kom här. Kliva där! Gå på där! Lita på skorna!
ta med de grabbarna som ska spela. Så ja, bra Bayern. Astor, nu ska du styra upp anfallsspelet. Ja. Nej. Lyssna på Aron. Ni två styr upp. Passa bollen. Snabbt upp. Så, Aron. In och fira, Mikael.